Ett campus där möten skapas. Mötet mellan kunskaper, idéer, kulturer och människor. Vårt campus är en kreativ och inspirerande miljö för livslångt lärande och gränsöverskridande samverkan. Här skapas möten mellan akademi, arbetsliv och omgivande samhälle för att tillsammans skapa kunskap och utveckling. Vårt campus synliggör forskning och framsteg på ett tillgängligt och inkluderande sätt. Här vill man vara och här känner sig alla välkomna. Ja, det här är visionen för Campusplan 2030. Och campus och dess utveckling är fokus för dagens samtal. Jag har Li Leistedt med mig. Välkommen. Tack. Som har varit frontfigur och drivit det här arbetet med vår Campusplan 2030 sedan ett antal år tillbaka. Så vi ska göra en liten insegling och se vad har hänt. Och prata lite kring hur det arbetet har varit. Tack för att du vill vara med. Vi passar på här och gör lite nedslag. Det är ju Campusplan 2030 så nu är vi på 2025 så ett antal år har hunnit gå. Hur känner du när du hör visionen? Vill jag börja med. Alltså, är vi på väg dit vi vill? Jag tycker att det är en jättefin vision. Jag tycker det symboliseras att så som vi har byggt om den nya entrén, studentytorna utanför restaurang Västan, studenttorget och upp mot biblioteket och även restaurangen som har blivit, tycker jag, en inbjudande mötesplats. Och jag blir jätteglad när jag går genom korridorerna och ser att verkligen studenterna gillar att vara här och hänga här. Och det tycker jag alltså de här nya miljöerna har betytt mycket. Och jag tror att studenterna känner sig välkomna. Och att vi inbjuder till att vara på en plats där man vill vara. Ser en stor skillnad faktiskt. Hur känner du när du kliver in här idag? Ja, jag känner mig jättestolt och jag tycker att det är en fantastisk miljö som möter den när du stiger in genom dörrarna. Kan hålla med. Vad är du allra mest stolt över? Jag är faktiskt mest stolt över de här nya studentytorna. Och sen är jag faktiskt jättestolt över att huset är ombyggt till studentbostäder. Och jag känner att den här utvecklingen av campus och första steget med studentbostäder på campusområdet som nu är i hamn, att det också har varit så betydelsefullt för våra internationella studenter. Och där har vi gått hand i hand i strategin att utveckla den verksamheten med att göra campuset mer internationellt och en mer internationell högskola. Så nej, men det är nog det jag är mest stolt över. Om vi backar lite då. Alltså när i tiden är vi då? Liksom när det här började? Ja. Vi är ju faktiskt 2019. Ja. Precis i början på 2019. Och det är ju så att varje högskola och universitet, eftersom vi är statliga myndigheter, behöver ha en utvecklingsplan för campus. Vi hade inte det. Och det är så konstigt för vi flyttade ju in här i Trollhättan då 2008. Så det var ju dags liksom att börja fundera hur skulle framtiden se ut. Och sen också utifrån att det var ju faktiskt politiska stridigheter om var campus skulle samlokaliseras. Var det i Uddevalla, Vänersborg eller Trollhättan? Så blev det Trollhättan, men det var ju lite, ska inte säga tabu, men det började med att vi skulle ha högskolecentrum på de här orterna och då blev det ju inte heller att vi hade en nära dialog med staden att hur ska campusområdet utvecklas. Så var så det startade, vi behövde en utvecklingsplan för framtiden, 10-årig. Och sen i samband med det också att vi tog initiativet att vi faktiskt jobbade ihop
med den här campusplanen med staden och studentkåren. Så det var ju verkligen ett samverkansprojekt i att få fram den här campusplanen. Som då beslutades både utav högskolestyrelse men också utav kommunstyrelsen i Trollhättans stad. Och den är ju mer utav ger en viljeinriktning i hur högskolan och campusområdet ska utvecklas. Och i det också en del utav stadens inre kärna, alltså stadsutveckling då. Vad är det för huvuddelar i campus? Om vi kan ju inte gå in i detaljer här när vi pratar, men alltså vad pekas ut där? Ja, det pekas ut, om man säger utifrån visionen då, med mötesplatser både internt på högskolan och utifrån olika målgrupper. Men också hela campusområdet, och utifrån campusplanen så har det tagits fram en programplan. Den är beslutad. Och nästa steg, där jag tycker man måste börja sätta lite tempo, det är ju att fastställa detaljplanen också. Så att det finns ju en programplan för hur hela campusområdet ska utvecklas. Med både plats för andra verksamheter och studentbostäder. Så att det är både internt inom högskolan men också hela campusområdet då. Så det är ju de två delarna. Och det är klart, staden äger ju campusområdet. Att få till stånd det är kommunens beslut, stadens beslut. Och det som är inom ramen för, om man säger, byggnaden, så det är ju högskolans beslut. Så vad var ditt uppdrag eller din roll då? Alltså min roll, vi kallar det ju för projektägare. Alltså, man kan väl säga att själva campusplanen, då satt vi en arbetsgrupp. Och det som bestod av studentkåren, det var i Högskolan Väst med representanter på olika nivåer. Plus ifrån staden då. Och det var ju vi som jobbade fram förslaget med själva campusplanen som sen då beslutades. Och sen satte vi med styrelsen att vi sa så här, i och med att det här är liksom en viljeinriktning, så bestämde vi att varje projekt som startar ska ha sin egen liksom beslutsgång. Och man kan väl säga också när vi drog igång, för det var ju en sak att vi satte den här arbetsgruppen, men det var ett stort förankringsarbete inom staden på olika politiska nivåer och tjänstemän. De kommunala bolagen, näringslivet var representerat, men också internt på högskolan. Och vi hade också fokusgrupper där man ringade in viktiga områden. Bland annat, alltså, tittar man ut i de interna fokusgrupperna, så var det ju högt liksom, tryck på det här att göra någonting åt den gamla, alltså matsalen som man tyckte var en bamba. Och att man kom in direkt i en matsal som luktade fisk. Om det var fisk den dagen. Ja. Och även det här med studentbostäder var ju någonting som kom upp då. Så utifrån de här fokusgrupperna och förankringsresorna så startade vi ett antal delprojekt då. Hur många projekt har det handlat om? Det var ett projekt var ju entrén och ett projekt med de här nya studentytorna och restaurangen. Ett projekt har ju varit med lärmiljöer, såväl de formella som de informella. Våra arbetsplatser har ju varit ett projekt. Och sen har ju kommunen då med studentbostäderna, första steget med studentbostäder. Och man kan väl säga att alla de här interna delprojekten, de är ju i stort sett i hamn. Till hösten flyttar vi ju in de delar som är ombyggda nu när det gäller arbetsplatser då. Så så fokus tycker jag lite framåt är väl att verkligen ligga på nu så det börjar hända saker i campusområdet. Också, ja, det här utanför. Att göra det attraktivt. Det tror jag hade blivit ett jättelyft. Ja, för hela stan. För hela stan och för högskolan. För det har betydelse. Attraktiva miljöer. Det gör någonting.
Vilken betydelse har samverkan haft då med de här aktörerna, skulle du säga? Jag skulle säga det var en fantastisk samverkan när vi utarbetade campusplanen. Och ett stort engagemang, både internt men framförallt i staden. Och vi gjorde så här turné och var runt. Och det var ju så här politiker, så äntligen känner vi att det här är våran högskola. Ja. Alltså det var lite så här att man hade känt att högskolan var lite så här fjär. Och jag tycker det är inte konstigt för att man var så rädd. Nej, att det var ju stöta sig det politiska spelet där. Det politiska spelet. Så det var verkligen så där liksom, ja, nu. Sen är det ju liksom svårt att hålla, om man säger så här, engagemanget vid liv. Och det förstår man också, det händer mycket i en kommun där man byter. Personer byts. Så det är faktiskt ett enträget, nästan dagligt arbete att fortsätta. Så det får man komma ihåg. Jag tror, nu har vi tagit lite ett nytag när Mats har tillträtt som rektor. Och med fokus på de yttre områdena då. Men det här med att driva långsiktigt arbete. Utmaningen där är, som du precis säger, alltså personer byts. Och det måste finnas någonstans kvar i organisationen i vikten av att fortsätta att jobba på. Har du känt själv jag vet ju att du är en engagerad person, inte det, men har det här varit liksom ett inspirerande del att arbeta med i din roll? Ja, det tycker jag. Jag har verkligen brunnit för det här med studentytorna och jag hoppas verkligen, alltså 2030, att campusområdet ser helt annorlunda ut. Vi återkommer till det i slutet lite, om du har någon sån här målbild eller drömbild. Men du var inne på det här med styrelsen. Hur inblandade har de varit under processen? Du nämnde lite kort. Men det får man väl säga att de var ju löpande när vi tog fram campusplanen, informerade. Och sen i slutändan så var det ju de som styrelsen ställde sig bakom campusplanen. Sen har de ju varit involverade i varje delprojekt. Och vissa projekt har man ju beslutat om, för det har ju varit, det är ju stora förändringar och en högskolestyrelse de behöver ju vara involverade i alla stora beslut. Så att de har ju löpande varit informerade och där de har behövt besluta också beslutat. Och det är klart att det har ju också varit lite utmanande, för att under den här resans gång så har ju också styrelsen bytts ut. Så att... Har det varit någon fråga där det inte har varit samsyn? Nej, det tycker jag ju inte. Jag vet inte om vi återkommer till det. Det som har varit mest känsligt och svårast har ju varit det här med flexibla arbetsplatser. Nu har ju det själva där att vi bytte kontorsmodell så att säga. Det har ju i sig varit rektorsbeslut. Men det är klart att det är investering att ha byggt om. Så att, och det beslutet har ju styrelsen tagit. Det ekonomiska ansvaret. Alltså det ekonomiska ansvaret. Men jag upplever att styrelsen har varit liksom stöttande. Och naturligtvis, vilken en styrelse också ska, ibland ställa kritiska frågor och reda ut frågetecken och så vidare. Men det är ju som sagt vad det är en styrelses roll. Du var lite inne på det, men det här med vad som har varit svårast eller tuffast genom de här åren. Vad tycker du det har varit mest utmanande att gå i mål med? Alltså om man säger så här, generellt sett den här utmaningen att det byts folk, ledning exempelvis, styrelse. Alltså man måste hela tiden återupprepa historien och
få med människor. Men om du tittar internt så har väl det här beslutet att gå över till flexibla arbetsplatser varit det som har varit mest utmanande. Och någonstans dessutom när vi tog det här beslutet, vi var mitt i pandemin. Det var också någonting som hur når du människor, alltså hur når du människor, hur ska vi jobba? Alltså, det försvårade. Men sen också naturligtvis att här, det är ju ett beslut som det har funnits väldigt mycket åsikter kring och en oro. Hur ska det här bli? Och också tycker jag förstår lite i hur ska jag kunna göra mitt arbete på ett bra sätt. Det är ju egentligen det som har varit den oron och den stora frågan. Och jag tänker att det beslutet, det här att vi gjorde om entréerna och ytor för studenter och så vidare. Men det här berör ju ändå var och en. Det blir en förändring för var i vardagen för alla. I vardagen för alla. Hur tacklade ni det, tycker du? Alltså, jag kan känna så här, dels det här då att vi var i pandemin. Det gjordes ju flera försök, 2 omgångar i att samla in liksom synpunkter. Och jag vet att någonstans så kände man, ja men det är redan bestämt. Varför ska ni då samla in synpunkter? Och jag kan väl tycka så här, alltså budskapsmässigt så var det liksom flera olika budskap. Och det här att prata om nya kreativa arbetssätt. Det kanske inte var så bra. Man kanske skulle ha varit tydligare. För det var ju flera budskap i det här. Tydligare med att nej, men alltså en viktig sak var faktiskt effektivare lokalutnyttjande. Vi hade brist på mötesplatser, alltså ytor. Vi behöver nyttja våra lokaler på ett mer effektivt sätt. Och sen alltså flexibilitet inför framtiden. Att vi kan parera på ett annat sätt om högskolan lyckas. Att vi lyckas expandera och utvecklas. Så som vi höll på faktiskt tidigare också. Alltså så fort det blev någon ny medarbetare så gjorde vi någon lite mindre ombyggnation. Så egentligen alltså lokala effektiviteten och skapa en flexibilitet för framtiden. Och faktiskt också en möjlighet att hitta andra intressanta samverkanspartners som kan vara en del av campus. Så det tycker jag liksom... Så det är det du tänker skulle gjort annorlunda kanske? Lite annorlunda, att liksom det är varför-frågan. Just med de flexibla arbetsplatserna. Att vara tydligare där. Ja, vara tydligare där och inte prata om att vi blir mer kreativa eller vi hittar bättre sätt att samarbeta och så. Som kan bli en följd också naturligtvis. Ja. Men alltså tydligare i varför-frågan. Är det något annat? Ja, alltså sen känner jag ju också att vi har alltså en otroligt slimmad projektorganisation. Okej. Alltså resurser. Så att för de som har jobbat aktivt i projektet så har det ju varit, alltså det har varit tufft. Och jag tror att skulle vi titta på motsvarande liksom, stora projekt på andra ställen så har vi haft en väldigt resurssnål organisation och det har slitit på medarbetarna naturligtvis. Så det är också så här efterklok att det har ju gått bra men vi skulle liksom nog ha det har varit tuff hård belastning på de medarbetare som har varit involverade i själva liksom projektarbetet.
då summera lite? Alltså, kan du summera de här 5-6 åren på något sätt, tror du? För nu är vi ju 2025 och det har ändå pågått i några år. Går det att summera? Ja, nej, Du har ju jag varit tycker det. det. Alltså, Alltså, det är så många bitar också. jag tycker det är jättesvårt att Ja. Känner du dig summera. nöjd? Alltså, Det är ett sätt att summera. absolut. Om man säger med det här som jag säger, vad hade man kunnat göra annorlunda? Men under de förutsättningar som har varit och med de resurser vi har haft så är jag nöjd. Och jag känner mig jag hoppas verkligen att det ska bli bra nu med arbetsplatserna. Tittar du rent miljömässigt, nu är det ju inte helt färdigt. Jag menar, det ska till konst och det saknas fortfarande innan vi ska liksom flytta in. Men de fysiska miljöerna tycker jag är fantastiskt fina. Och jag hoppas verkligen av hela mitt hjärta att vi ska kunna hitta bra arbetssätt i de här nya miljöerna också. Och sen har vi också sagt att vi ska utvärdera liksom efter 1 år. Och vi får försöka att anpassa efter den utvärderingen. Men som sagt, fysiskt sett, själva miljöerna tycker jag är jättefina. Jag kan bara hålla med. Det är helt fantastiskt fint hur det har blivit. Hur tror du då om du kommer in här 2030, 2031? Hur är det då, tror du? Vi får någon så här liksom visionsbild. Nej, men då skulle jag ju vilja ha ett campusområde som liksom lite mer sjuder av liv. Det finns ju tankar i campusplanen. Men mer grönska, mer mötesplatser. Något liksom ytterligare torg där man kan fika. Alltså mer utav mötesplatser och mer grönska. Och sen skulle väl jag hoppas också att det har landat bra, att man trivs i de här nya miljöerna. Och för framtiden, om man tänker utifrån det här liksom flexibilitet. Nej, men om vi har landat i att vi trivs med de här arbetssätten, då kanske vi kan utnyttja lokalerna ytterligare på ett annat sätt. Att faktiskt, hur tänker du då? Andra partners kan finnas på campus också. Att stöta på att studenterna trivs att vara här på campus. Och att medarbetarna också trivs. Så det är väl en visionsbild. Men det rent visuella, så fysiskt. Så alltså verkligen liksom nu fokus på att få ett jättefint campusområde också. Ja, det är medskicket nu då alltså? Ja, att jobba med den yttre miljön också? Med den yttre miljön. Lägga nu de närmsta åren ett stort fokus på den yttre miljön. Och varför inte BHC-huset? Ett studenternas hus. Där vi nu har haft temporära arbetsmiljöer. Det hade varit kul att se. Studenternas hus med jättehärliga informella lärmiljöer och sociala miljöer för studenterna. Det vore fantastiskt. Och ytterligare studentbostäder. Ytterligare ett hus med studentbostäder. Det hade varit kul att se. Det var på tal där, va? Ja, det ligger i programplanen. Ja. Detaljplanen ska ju fattas beslut om också. Och sen så tar det ju tid att bygga också. Ja, det är det. Ja. Ja, men det låter härligt. Ja. Då ser vi var det landar. Ja, precis. Ja, det är spännande tid. Verkligen. Ja. Men jag rundar av där. Ja. Tackar dig jättemycket för att du tog dig tid. Ja, tack. Ha det gott. Ja, säger vi. Ja, hej då. Hej.